Kulturrådet presenterar Att läsa med barn. I en fåtölj läser Sveriges läsambassadör Bagir Kviek med sin son i knät. Sen Carina Fast, läs- och skrivforskare. Det går så bra. Alltså man kan göra så otroligt mycket med en bok. Det är inte bara att läsa en historia ibland. Ibland så kan man spä på och öka upp det här innehållet i boken också. Jag tror att det är viktigt att böcker som man läser för barnen, att de också är lättåtkomliga för barnen. Så att de själva kan gå och sätta sig och titta i dem. Det kan vara, de kan ligga i en korg på golvet, kanske i en låg hylla. Om man har ett barn som är några år i varje fall, så tror jag det är bra att engagera dem i boken. Alltså, inte äga boken utan ge den till barnet och de får titta, öppna den och titta i den själva. Det är bra om man kan göra läsandet till en rutin. Då blir det, går det in i barnet, blir integrerat i barnet att det är någonting man gör. Kanske varje kväll innan de ska gå och lägga sig eller i något annat sammanhang. Ofta så brukar jag läsa för honom på kvällen när vi ska gå och lägga oss. Så har vi det som en rutin. Men det är inte alltid de rutinerna följs, men när han har lust egentligen. Vi vill ju att barn också ska läsa själva. Och då är det lätt att man tror att barn börjar läsa den dagen som de kan alfabetet och räkna upp A, B, C, D, E och så vidare. Men det börjar mycket, mycket tidigare. Det börjar egentligen när de börjar avläsa de bilder och symboler som finns runt omkring dem. Vi har en bok där du har bilden på själva ordet. Och så pekar jag på bilden. De visar och berättar vad de tror att det är för någonting. Och sen så går man ner till ordet. Och sen så känner de faktiskt igen bokstäverna. Så efter ett tag så kan man nästan täcka över bilden. Och så kommer de ändå känna igen K eller kaka-ordet. Så det är ett sätt att börja om man måste vara tålamodig. Det finns böcker som bara består av bilder. Alltså inte har några ord. Och då är det så att då är det den som tittar. Kanske en vuxen och ett barn eller några barn som tillsammans hittar på berättelsen. Om man engagerar barnen i boken och i berättelsen så tycker jag i varje fall att de läser mycket mer också. Jag engagerar honom genom att ställa olika frågor om vad han tycker om den här pojken som är ensam ute i skogen eller om den här lilla flickan som har blivit mobbad i skolan och så vidare. Det är viktigt att man inte slutar att läsa när barnen själva börjar lära sig läsa. Man kan läsa långt upp i åldern. För den där stunden som man har tillsammans med ett barn, då man läser något som kanske båda, det både den vuxna och barnet eller barnen tycker om, är guld värt. Barnen lär sig så mycket via böcker. De lär sig om sig själva och de lär sig om andra och de lär sig om världen. Och om man dessutom pratar om det som är i boken, så fördjupas också innehållet. En bok är verkligen en gåva som kan förändra ens liv faktiskt, tycker jag. Den kan ge dig både hopp och kärlek och empati och allt det här. Webbadress kulturradet.se